Den här uppgiften, 1205, jag vill inte pricka den. Men vi ska titta på svaret på A och B. Som jag har sagt, höger om origo är det positiv. Vänster om origo är det negativ x. Ovanför origo är det positiv y. Nedanför origo är negativ y. Så ska vi titta på punkten A. Den befinner sig positiv och positiv, alltså positiv och positiv. Så det ska vara ovanför x-axeln. Och B, det ska vara positiv och sen negativ. Det är nedanför x-axeln. Och C, negativ och positiv. Det är också ovanför x-axeln. Alltså negativ och positiv. Och D, det är negativ, nej, negativ, förlåt, och negativ. Det är nedanför x-axeln. Så i A, det måste vara ovanför x-axeln, det måste vara alla positiva y. Alltså A och C. Och i B, till höger om y-axeln, det betyder att höger om y-axeln, alla positiva x. Och vi har två positiva x, A och B.